Hej, vänner av Rotary i distrikt 2340. Så har februari förflutit och strax också mars månad. Blåsippor, snödroppar, krokus växer i rabatten. Björnarna har gått ur sina iden, såväl på Skansen som på Orsa. Den som förnekar klimatförändring har kanske lite jobbigt just nu. Vårt datanätverk är igång igen, tack vare stora insatser av våra distrikts IT-samordnare, DITSAR. Vår egen Åke Brun har gjort en betydande insats. För att komma åt datanätverket så måste man i alla fall skaffa sig en ny inloggning. Ni har alla fått ett e-post om det, och om ni gör det så klarar ni det. Fixar ni inte det, prata med er IT-samordnare i klubben, och löser det inte sig med det så ta hjälp av Åke Brun. Om ni väl fixar den här inloggningen så kommer ni se att nästan allt material finns. Det gäller då medlemsregistret, det gäller närvarorapportering och ni kan titta på kommande program i din klubb eller i andra klubbar. Kolla gärna, men det gäller att logga in på det nya sättet. Det går alltså inte att logga in genom hemsidan. Hemsidorna tar det längre tid för. Det skulle kunna lägga ut dem redan nu, men då är risken stor att de havererar och att vi får starta om igen. Så vi väntar på lite nyare, säkrare hemsidor. Till och från dyker upp frågor om därmed att vi samlar in pengar till så många olika ändamål. För Rotarys del så är grundbulten Rotary Foundation och därigenom också Polio Plus ett projekt som vi måste se till att slutföra. Därför satsar vi framförallt på de två delarna. Polio Plus är ju en kampanj som har pågått många år och där det ligger något heder i att försöka se till med Bill och Melinda Gates stiftelse hjälp att slutföra. Det här hindrar naturligtvis inte att ni är välkomna att stödja även andra hjälporganisationer. Det kan gälla Rotary Doctors of Sweden eller Shelterbox. Det väsentliga är ju att vi är en hjälporganisation utöver det gängse Rotary-arbetet. Är man tveksam kan man använda sig av NITO-kontot Rotary Hjälper. Rotarys lagstiftande församling, lagrådet, sammanträder var tredje år. Council of Legislation, som det heter på engelska. Eftersom våra ordinarie företrädare har fått lämna återbud så har jag utsett Anneli Hjelget, föregående års distriktsguvernör, att vara vår representant och delegat. På Rotary Convention samlas rotarianer för hela världen. Årets convention är i Hamburg, vilket är ganska nära för oss svenskar. Nästa år så är den på Hawaii och året därefter i Taipei. Det är fortfarande möjligt att anmäla sig till convention. Vi är väldigt få från det här distriktet som har gjort det. Men är du intresserad så tveka inte. Vid convention så håller man också Rotarys årsmöte där man väljer nästkommande Rotarys delegater. Klubbarna har fått fullmakter. Skicka med den med delegaten. Eller så skickar den till Gunnar Olsson, nästa års DG, så kan han använda det som fullmakt att rösta vid årsmötet i Hamburg.